Filippinernas president Rodrigo Duterte säger att han ångrar att han kallat USAs president Barack Obama för horunge. Förolämpningen har lett till att Obama ställt in ett enskilt möte med Duterte under ASEAN-mötet som inleddes i Laos idag. Filippinerna är USAs allierade i Asien, men Obama väljer att istället träffa Sydkoreas president, uppger Vita huset.